Tillsammans så bildar Sveriges nationalparker en helhet med olika landskapstyper egentligen i hela Sverige. Och det är från Söderåsen med sina lummiga bokskogar till Sarek och vidderna uppe i fjällvärlden. Och så har vi Kosterhavet med myllrande korallrev och inte minst Skotska Sandön med de här böljande sanddynorna. Och så har vi ett arbete på gång på Gotland med en ny nationalpark i Bästeträsk. Välkommen till det här seminariet där vi ska prata om en ny nationalpark och vad den kan betyda för regional utveckling. Jag heter Berit Oskarsson och är kommunikationschef på Naturvårdsverket och så ska jag leda er genom seminariet. Och vi kommer att få en beskrivning av parken. Vi hade ju helst velat ta med er med buss upp till området såklart. Men vi har lite bilder här för att kompensera. Och sen ska vi få höra landshövdingen här på Gotland, Anders Planking, och generaldirektören på Naturvårdsverket, Björn Risinge, och utvecklingsdirektören i regionen, Stefan Persson. Så ska vi få höra hur de ser på den här nationalparken. Och så ska vi slutligen träffa några entreprenörer och som är ansvariga för verksamheter på norra Gotland. Se vad det kan betyda för deras verksamheter och för andra företagare. Så välkommen Maria Tyrike, chef för fastighetsenheten på Naturvårdsverket, och Anna-Lena Fritz, chef för naturvårdsenheten på Länsstyrelsen här på Gotland. Och nu är scenen er en liten stund så får ni beskriva. Ja, Anna-Lena, hur många nationalparker har du varit i? Oj, jag vet faktiskt inte riktigt. Men inte så många. Jag har definitivt inte som Magnus varit i 15 nationalparker. Ja. Det har jag inte varit för. Men du har lämnat Gotland. Ja, jag har lämnat Gotland. Ja. Och Björn då, som stod så stolt i hörnan? 25. Oj. Ja, men det är bra. 19 räknade jag ihop innan här. Så jag har några kvar. Anna-Lena, har du någon särskild nationalpark där som du har en särskild relation till? Men då kan jag ju inte säga annat än Gotska Sandön naturligtvis. Som chef för naturvårdsenheten tidigare, som ju var en stor enhet, så hade jag ju Gotska Sandön under mina vingar också. Så jag har varit där flera gånger. Jag har varit där tidigare också. Min första resa dit skedde faktiskt i regi av Ungdomens Röda Kors när jag var liten. En helt fantastisk resa. Jag mådde dåligt ut. Det regnade nästan hela tiden, men det var jättefint. Mm. Och när jag funderar på starkaste relation jag har till nationalpark så är den ganska dråplig egentligen. För att det var första året efter gymnasiet så tog jag ner till kontinenten och pulsen och Paris, Barcelona och allt det där. Sen när man ganska slump egentligen så fick jag höra att man kunde jobba på Abisko turiststation som lite äventyr. Det verkade coolt. Så då tog jag jobb där och fick jobb som städerska. Kom upp i juni, det regnade, månen var låga. Hur mycket ser man i fjällen när månen är låga? Inte mycket, men det var ju coolt att vara där. 19 år och nya äventyr. Och sen efter en vecka när jag kom ut klockan 6 på morgonen där då, så bara puff! Vad fan? Ligger Lapporten här? För den hade jag ju sett. Den är ju verkligen symbol liksom, för det här mäktiga, stora liksom, landskapet. Och det tar jag fortfarande till mig. Jag hade ingen aning att jag hade tagit jobb så nära Lapporten. Och det manifesterar väl lite grann att vi började överhuvudtaget i Sverige med nationalparker. Vi var ju först ut i Europa, det vet ni va? Vi reste västerut och där finns ju USA och den första nationalparken. Yellowstone gjorde ju såklart att vi ville inte vara sämre. Så 1909 så inrättade vi 9 nationalparker, varav Gotska Sandön faktiskt var en. Och också då bland annat Abisko. Och då kan man undra sig, varför jobbar vi med nationalparker? Bara 30 stycken kan man säga, bara. Det är ju ganska få. Om man jämför med naturreservat som vi har över 5000 som verkligen står för den här gröna infrastrukturen, så ser jag det lite grann som det är de här klenoderna vi har för naturvården som ska manifestera det här unika, fantastiska vi har i Sverige.
Lite som man jämför med nu EM i fotboll. Hur många följer det? Det var inte så många. Jag är ju en fotbollsfamilj, så det är liksom helt marinerat där hemma. Men alla kanske har känt igen det här med liksom folkidrotten i Sverige. Alla ska spela, alla ska röra på sig. Det är jättebra. Det är ju lite av det här, den gröna infrastrukturen. Men sen behöver vi det här OS, VM, EM. De här riktiga stjärnorna. För att liksom marknadsföra och skapa stolthet. Ja, Berit. Vill du att vi ska säga något mer? Kanske lite mer med Västerträsk då? Ja, jag tänker att det är inte helt självklart att vi har kommit så långt i det här arbetet som vi har gjort nu med tanke på vilken turbulens det har varit genom åren kring olika ärenden uppe i Västerträsk. Och jag har varit med hela tiden sedan provbrotten skulle till där uppe och hela den resan som har varit sedan dess. I början i naturvårdssammanhang så värnade man ju mycket om skyddet av arter, tänker jag på. Det är hotade arter och rödlistade arter som ju finns en hel mängd i det här området. Inte minst, som ni säkert minns också allihopa, så fick ju den stackars gaffelfibblan till exempel kläskott i den här debatten som en av de här arterna som hängdes ut lite grann. För det var mycket av en artdebatt då. Men sen när resans gång gick så fick vi ju veta mycket mer om det här området än bara artförekomsterna. Då gjorde ju, inte minst från bolagens sida också, väldigt många andra studier i området. Och det var då som man fick veta betydligt mera kring vattenfrågan i området. Och det är det som jag egentligen tycker är helt unikt och fantastiskt med just Västerträskområdet. Så är det att kunna följa vattnets väg i det här fantastiska området. Både när det gäller ytor och grundvatten. Grundvattnet kan jag ju inte se från ytan, men jag förstår ju sambandet mycket tydligare nu än vad jag gjorde i början av den här processen. Så att det skulle jag säga att är det mest beundransvärda i naturväg. Även om det här är ju ett mosaikartat landskap som ni kan se på bilderna runt omkring här, så finns det ju väldigt många naturtyper representerade. Men just den där delen med vattnet är det som fascinerar mig mest. Har du någonting som du vill kommentera på bilderna, tänkte jag, Maria? Är det någonting du fastnar för här på bilderna? Ja, men det blir ju den här bilden. Alltså jag är en manisk badare. Så jag badar ju allt som man kan bada i. Och faktiskt inte så mycket Blå lagunen. Men Västerträsk har jag gjort några bad i. Helt fantastiskt. Men det är inte så djupt. Men man får ju liksom lägga sig ner. Och sen i början på våren här så var jag till Mönnemyr. För att titta på den nya spången som är lagd där. Och det, jag gick ju lite vilse. Och det är häftigt. Att det är så stort. Så man kan faktiskt tappa liksom. Tappa bort sig lite grann. Det var väldigt mäktigt. Och så kom jag fram till Mönnemyr och det bara bredde ut sig. Och då blev det den här fjällkänslan fast man är på norra Gotland. Precis, och jättehäftigt. Och du är ju en del på Gotland. Du har ju hus här. Så att, ja. Och du, Anna-Lena, nu, vi har kommit en bra bit i jobbet. Vad är det? 8 år nästan, eller? Ja, 2016 startade ju förstudien kring den här parken. Ja. Är det någonting som du tyckte har varit extra svårt eller utmanande i hela det här jobbet? I själva nationalparks... Ja, men det är små svårigheter hela tiden som måste övervinnas. Mm. Jag tänker på, det är ju många markägare som har sålt sin mark. Staten ska ju äga all mark i nationalpark. Och i ett tidigt skede så var det ju en mängd markägare som ju gjorde det frivilligt. Men sen ju längre tiden går så blir det ju tuffare förhandlingar på slutet. Man kan ju också ställa sig frågan, behöver vi en nationalpark till? Vi har ju redan en. Mm. Men de är ju otroligt olika. Gotska Sandön som är så unik men uppbyggd geologiskt på ett helt annat sätt. Och är det något man inte ser på Gotska Sandön så är det ju det rinnande vattnet, ytvattnet där.
Och det får vi ju till livs en mängd här uppe som jag tänker är en del som vi skulle vilja förmedla till våra besökare också att få ta del av så småningom. Väldigt bra beskrivet det där med vattnet. Mm. Tack så mycket Anna-Lena, tack. Tack så mycket Maria, och så ger vi dem en applåd. Mm. Då säger jag välkommen Björn Risinger, Anders Flanking och Björn Stefan Persson, förlåt. Och ni kan ställa er här borta så blir det bra. Så undrar jag, vill ni ha vatten? Lite vatten, ja. Precis, ställer fram lite. Så då tänkte jag ställa lite frågor till er. Och jag börjar med dig, dig Björn. Vad är värdet med att vi skyddar natur? Ja, varför skyddar vi natur? Ja, det gör vi egentligen av en mängd olika anledningar. Dels så har vi alltid den här diskussionen om naturen har ett egenvärde. Och det har ju riksdag och regeringen erkänt redan i portalparagrafen i miljöbalken. Att naturen har ett egenvärde och vi har ett ansvar för att skydda natur. Och Sverige har ju också förbundit sig att bevara den biologiska mångfalden genom att vara med i den internationella konventionen till skydd för biologisk mångfald. Så det är liksom två viktiga utgångspunkter där. Men sen är det ju flera andra anledningar som vi gör det här hemma i Sverige. Vi gör det ju för friluftslivet också, och för naturturismen. Och det handlar ju både om naturtyper och landskap och arter, så det är liksom en väldigt bredd i det hela. Sen är definitionen absolut inte klar med vad är natur och vad är kultur. Och här är vi ju ett område som verkligen har mycket kultur. Men likväl, det är ju två helt överlappande begrepp, så att vi tycker att det här är en fantastisk juvel att skydda som natur. Men vi ska naturligtvis i de skötselinsatser som vi gör så ska vi liksom ta hänsyn till och se till att de kulturelement som finns, att de både synliggörs och vidmakthålls och allt mycket sånt. Och varför har vi nationalparker i Sverige? Ja, det har ju Maria lite grann berättat här. Det är ju verkligen juvelerna i kronan. Det är de finaste områdena och som vi verkligen vill visa att vi kan skydda och förvalta för framtiden. För barn och barnbarn helt enkelt. Och Anders, du har ju varit med i jobbet sedan 2019, var det du blev landshövding och ansvarat för processen kan man säga. Eller hur skulle du beskriva, vad är er roll i nationalparksbildningen? Ja, det är ju Naturvårdsverket som ju håller ihop och driver frågan, men vi har ju vår roll att jobba med det här lokalt. Och kommer ju att också få ett skötselansvar den dagen det är nationalpark. När jag kom hit 2019, då kom jag faktiskt från en annan nationalparksbildning. Då hade jag varit både länsråd och vikarierad som landshövding ett tag också i Kronoberg. Och då fick vi Åsnens nationalpark. Och det var lite grann där som det kan vara lite överallt. Att man förutsätter att staten äger marken, och den man inte äger gör man inte det. Men det är inte det, utan man bildar utifrån det man ju har. Och så kan man ju ha naturreservat och sånt runt om. Men framförallt det jag upplevde, förutom de här aspekterna, att det är en folkhälsofråga. Det handlar om att skydda något som är unikt. Så tror jag har en ekonomisk dimension också. Ibland brukar jag säga att ska man prata biologisk mångfald så har den ett värde i sig. Men det är faktiskt också ytterst en fråga om ekonomisk hållbarhet. För klarar vi inte de frågorna, då kommer vi få sådana problem på alla andra områden i samhället. Vad det gäller försörjning av livsmedel och allting. Så att den i sig har en jättefaktor. Men sen en tillväxtfråga utifrån att i Åsnen så bildades det ju små företag kring det här. Det gav nya jobb och man såg möjligheter i att man gjorde den här satsningen. Och det är ju vår senaste nationalpark faktiskt. Så den erfarenheten har med mig därifrån. Sen min uppgift här är ju att jag är så duktiga medarbetare, så att det är ju de som gör det, är bra. Det här. Ja, det är ju de som fixar. Ja. Och så den här processen då som du har följt den. Hur tycker du den har fungerat den här? Ja, men vad jag kan förstå så vi får skjuta fram i tid lite. Det har vi redan pratat om med invigningen och så. Det har varit överklaganden och så. Jag tror inte att det är det enda nationalparken där det är det. Och det innebär inte att man inte ska ta det på allvar. Det är oerhört viktigt, tror jag, att man
när man gör såna här saker och försöker på allra bästa sätt göra det här i samförstånd. Mm. Att man har de som bor i ett område med sig, för det är de som ska leva här, det är de som på något vis ska göra att det är ett liv i runt omkring och med företag och så. Så att jag kan inte bedöma om processen har varit svårare eller inte, det kan ni andra bättre som har stått mitt i det, men jag tror att man får räkna med det, att det är lite ibland så kan det vara saker som ifrågasätts, så då får man försöka jobba med det och försöka få med sig också människor. Mm. Har det varit som en avvägning mellan olika intressen och att man får liksom trixa sig fram eller? Ja, men så är det väl. Det, jag tittar på er som har jobbat med det och ni nickar ju också. Alltså, det är ju inte bara, det är det ju alltid när man ska gå in och göra en sak som är skydd. Oavsett det påverkar äganderätten eller påverkar andra delar. Och det är därför det är så viktigt just att man försöker ändå i möjligaste mån att göra det här i harmoni, att få med sig människor istället för att få dem emot sig. Mm, precis. Och Björn, nu börjar ju området att liksom ta form så där. Är du nöjd med vad som ska ingå? Det är liksom ett naturområde som ingår. Jag tänker att jämfört med när vi drog igång planerna för ganska många år sedan helt enkelt, så har vi ju kommit otroligt långt vid det här laget. Jag minns att rätt så nyligen så var det någon liten medianotis om att parken hade blivit så liten. Men den så här långt så är den ju till och med större än vad vi planerade för från början. Och då oaktat att några av de här centrala kalkbrytningsfastigheterna inte ingår i det förslag som är aktuellt just nu. Då. Mm. Och det har ju sina randiga skäl och rutiga orsaker. Men jag upplever ju att vi har tagit steg för steg på ett väldigt bra sätt och involverat väldigt många i arbetet. Vi hade ju dubbla förstudier och regionen gick in i arbetet på ett väldigt konkret sätt. Redan där hade vi ju dialoger om hur blir det nu med vattenförsörjningen kopplat till Bästeträsk, en jätteviktig fråga. Hur blir det med jobben? Och vid den tidpunkten så var ju kalkbrytningsfrågorna inte liksom riktigt helt avgjorda heller. Och sen har det varit mängder med frågor på vägen här framåt. Vilka markägare är beredda att sälja till staten och vilka inte är det och så. Och vi får liksom i mjuka former hantera det på ett lämpligt sätt. Och sen så återstår det ju massor av frågor. Det ser vi nu i remisskörden här också. Vi har fått 68 remissynpunkter in, varav 22 myndigheter. De flesta myndigheter säger okej till förslagen. Vi har bollat det ganska väl under resans gång. Och den knepigaste synpunkten som kvarstår bedömer jag, det är en del kalkbrytningsfrågeställningar. SGU lämnade ett ganska skarpt yttrande alldeles nyss. Svemin, alltså gruvindustrins branschorganisation, lämnade ju ett lika skarpt yttrande som vi får liksom hantera nu när vi tittar igenom det hela. Men de flesta frågor i övrigt är sånt som vi liksom försöker hitta goda lösningar på. Länsstyrelsen har jobbat med liksom olika möjliga lösningar kopplat till Blå lagunen. Allt är inte klart där, men liksom det är en sak som vi får jobba med hela tiden. Situationen vi har är lika så och mycket, mycket annat. Och det är ju mängder med frågor som dyker upp här. Ja, och vad säger försvaret? Ja, det är ju lite roligt att vi har haft en nära dialog med försvaret under ganska lång tid. Och både Försvarsmakten och Fortifikationsverket, de är helt med på nationalparksförslagen så som de ligger. Och vi ska titta på mer i detalj några föreskrifter när det är dags att skicka ut föreskriftsfrågorna på. Men det finns liksom ingen invändning direkt från deras sida, så det kan vara bra att veta också. Utan det är ju kalkbrytningsfrågorna som är lite särskilt känsliga då. Mm. Och Stefan, du är ju utvecklingsdirektör på regionen, så då vill jag ju givetvis höra om vad du tror om vad det betyder för Gotland och utvecklingen av Gotland. Mm. Först vill jag tacka för att vi fick möjlighet att delta. Vi blev inbjudna att delta i styrgrupp och arbetsgrupp från Region Gotlands sida och tackade snabbt ja efter en avstämning politiskt, och vi har haft stort utbyte av det. Vi gick in med en liten oro kring vattenfrågan, men den frågan löstes ut ganska snabbt, vattentäkten då i så fall. Jag tror, om man ser på nationalparksbildandet, och det har varit vår ingång, att en nationalpark kommer höja kvaliteten i utbudet på Gotland. Både för besökare men också för gotlänningar. Vi kommer ha ett dedikerat område som kommer kunna liksom användas både som ett marknadsföringsperspektiv men också ur ett friluftsperspektiv. Både för besökarna och för gotlänningarna. Då. Så att det tror vi i grunden är bra. Regionstyrelsen tog
för en vecka eller två sedan ett yttrande, ett remissyttrande som var mycket positivt, där vi också tryckte på önskan om att få ett naturrum där. För frågan har blivit så pass viktig för Region Gotland så att vi trycker att vi ska vara med och hjälpa till. Mm. Ja, och ett naturrum är ju ett besökscentrum kan man säga för skyddad natur. Och har du några mer medskick framåt för att det ska bli riktigt bra för gotlänningarna? Det vi kommer göra är att vi har ett beslut om ett stimulanspaket för företag, små och medelstora företag då, framförallt blir det små, med ett riktat företagsstöd för företagare som vill utveckla olika typer av service och aktiviteter kopplat till nationalparksområdet. Då, för vi vill stimulera liksom att det ska bli en nationalpark där det finns aktivitet, både för våra besökare och för gotlänningarna själva. Mm. Och Anders, du var ju inne på det här också, betydelsen för Gotland. Du säger några mer ord om det? Nej, men det är ju, nu är vi ju lite kanske i vad jag tycker om att besöka nationalparker, många av oss. Men jag kostade nog besökt 9 faktiskt, inte 7 som jag trodde när jag började räkna. Och en del var ju ännu duktigare här. Och du hade 25, men jag kan säga att jag har 88 medeltida kyrkor och det har inte du förmodligen. Men de är också värdefulla. Nej, men det här finns ju enormt. Jag ser jättemöjligheter ändå i det här, ett näringsperspektiv. Jag tror att det finns en känsla för det. Många söker sig ändå till nationalparken och vill besöka dem. Och det är en typ av turism. Men sen är det ju det här som är när man har besökare på Gotland och folk åker hit, så blir det här också en del av upplevelsen. Och den blir så tydlig för att vi har liksom satsat på att göra verkligen den tillgänglig i ordning. Och det är det tror jag som skiljer. Annars kan man åka ut överallt på ön och titta ändå. Men hur många hittar dit så att säga. Så att det här är, och då tror jag också att den här frågan om naturrum också är viktig. Och då är den här diskussionen om man får ha mer än ett och sådär. Men det tycker jag att man kan få ha två. Ja. Okej, okay. Oavsett vilket så är det i alla fall bra att vi liksom tänker i de banorna tror jag. Tillgängliggöra. Just det. Tänkte vi skulle släppa in för lite frågor och då tänker jag Maria och Anna-Lena, ni kan komma upp också, får vi se. Och så har vi Henrik här som kommer att gå runt med mikrofonen. För är det någonting som ni vill passa på att fråga om så går det jättebra nu. Ska vi se. Jag var nära bra här bak vid mikrofon. Mattias Mellgren, Svenskt Friluftsliv. Jag tänkte kolla, nu kommer jag lite sent här, men dialogen och intresset från det organiserade friluftslivet i här i trakten. Kan ni inte berätta lite om hur det har gått till och hur de ser på det och deras engagemang och involvering i nationalparken? Tack. Ska vi se, Anna-Lena, vet du eller Anders? Eller? Jag tror Anna-Lena kanske. Ja. Det har ju varit flera workshoppar där man har samlat olika intressegrupperingar kan man säga. Och där har ju friluftslivet varit en. Och Anders är ju en stark företrädare för friluftslivet som länsstyrelsens representant där också. Så att vi ska försöka, tänker jag, ta hand om det på ett bra sätt. Nu är ju inte alla föreskrifter klara och det är det som vi har. Och det ser jag verkligen fram emot också, att vi aktivt nu ska jobba med både skötselplanen och vilka föreskrifter som ska gälla. Och där kommer ju friluftslivsaspekterna att vägas in och hoppas vi på ett bra sätt. Ja, det är väl så långt jag kan säga. Vad är en föreskrift? Kom jag på. Det är kanske inte givet för alla. Alltså, föreskrifter kan ju vara indelade i olika delar. Antingen kan det krävas dispens för att utföra vissa grejer. Oftast i våra reservat till exempel så är det ju förbjudet att uppföra en ny byggnad. Och då kan det kräva dispens. Och då blir det ju särskilda skäl som man måste ha för att få lov att utföra det man har sökt om. Eller så kan det vara tillståndspliktigt, en föreskrift, och då är det inte lika starkt som det som har dispens själv. Så det är lite olika nivå på det som man kan tänka sig också kommer det att bli i nationalparken också, tänker jag. Mm. Ja, gärna. Jag kan nämna också en annan sak som utifrån ett friluftsperspektiv är riktigt spännande, och det är att i samband med
framtagande processen här så har vi haft ett samarbete med Gotlands orienteringsförbund. Så det finns ett enormt bra kartmaterial i hela området. Det är förmodligen Sveriges största orienteringskarta. Man kanske inte kan trycka ut hela på en gång, eller jag vet inte hur det går till, men det finns i alla fall ett väldigt bra underlag för friluftsliv. Mm. Bra. Där har vi en fråga också. Jag är nyfiken på det här företagarstödet som man har tänkt sig, med tanke på att jag precis har fått benen avslagna. Vi sitter och skissar lite på det nu och kommer ha en del dialoger då med näringslivsorganisationerna kring utformningen. Men det man kan säga är att det är ett företagsstöd som kan ge en viss procent av kostnaden för utveckling av nya produkter. Det kan också ge en viss procent av investeringsbelopp i så fall ifall man gör reda investeringar. Och procentsatsen brukar ligga på runt 50%. Någon mer som vill passa på att fråga något? Jag hade en förutfråga på första frågan där Anna-Lena svarade. Jag uppfattade inte att det var någon direkt kontakt med friluftsorganisationerna eller de företag som jobbar aktivt med friluftsliv mer än orienteringen, hörde jag. Var det fler inbjudna till dialog för hur man kan just använda det som en resurs för friluftsliv eller för regional utveckling? Ja, nu ställer du mig lite på pottkanten här, för jag har själv inte varit med, men Mattias kanske kan svara som står precis bredvid dig, som är vår friluftslivssamordnare på. Då lyssnar vi på Mattias säger. Ja, Mattias Wejlen heter jag. Jag är samordnare för friluftsliv på Länsstyrelsen här på Gotland och är den som håller på med infrastrukturen för friluftsliv uppe i den nya nationalparken. Jo, det är väldigt många föreningar som har blivit inbjudna till de här seminarierna och workshopparna som Anna-Lena sa. Och dessutom så har vi också ett friluftsråd startat sedan ett år tillbaka här på Gotland där en hel del friluftsorganisationer ingår. Och där har du också frågan dryftats en del. Men jag ser ju framför mig, precis som sa så här också, att nu när vi kommer in i det lite mer detaljerade skedet så kommer ju friluftsorganisationerna och kanske kunna vara med på ett mer handfast sätt. Det har varit mycket just med gränser och sådana saker hittills. Nej, men anledningen till att det är jättebra att ni jobbar med dem, därför att i min erfarenhet själv då, som så jag jobbar i turistbranschen, är att den här formen av naturturism ger väldigt lite. Så seminariets fråga, en resurs för regional utveckling, det beror helt på hur man utnyttjar den. Den kommer inte av sig själv. Mm. Absolut inte. Jättebra. Nej, med. Så det är bra med. Det ger ingenting. Liksom, utan en enda konsert eller fotbollsmatch eller en artist som kommer ger mycket, mycket mer för regional utveckling än ett en nationalpark om man inte aktivt arbetar med det. Det är min erfarenhet. Jättebra medskick. En fråga till och sen så ska vi gå vidare. Nu har man skjutit upp invigningen av parken från 25 till 26. Håller då det nya datumet 26 eller kommer man att skjuta det ytterligare? Mm. Anders eller Björn? Kan vi prova lite gärna? Ja, det är mycket som ska ordnas och mycket som ska vara klart innan regeringen kan ta hand om ärendet och liksom lämna ett förslag till riksdagen. För det är ju så gången är att vi Naturvårdsverket har ansvaret att ta fram allt underlag. Vi gör det i nära samverkan med Länsstyrelsen, med regionen, även med Havs- och vattenmyndigheten ska sägas också. Och så i dialog med övriga parter. Och sen så vill regeringen att alla frågor i princip ska vara klara innan de får det på sitt bord. Och det betyder att alla markägarfrågor behöver vara klara. Det ska inte vara någon utestående fråga. Alla annan planering ska helst vara klar och helst ska liksom olika typer av anordningar och sånt också vara någorlunda färdiga och sånt. Så att det kan man ju tycka är lustigt att det ska göras innan beslutet kommer. Men sen är det ju upp till regeringen då att titta på hela det samlade materialet, det samlade förslaget vi har, och så bereder man det i hela regeringskansliet med alla departement. Finansen tycker sitt och kultur tycker sitt och försvar tycker sitt. Och sen är det då dags att lämna en proposition till riksdagen. Så att det är det som är grejen. Och vi har väl förutsatsen att vi ska inte försena det ytterligare. Vi har ju haft upp en del frågor om en del lantmäteriförrättningar nu alldeles senaste året. Vi har från Naturvårdsverkets sida då
begärt hos Lantmäteriet att en del samfälligheter ska tillskiftas statens fastighet. Det gäller till exempel samfällda vägar som aldrig har byggts ut utan bara är streck på en karta och en del andra områden. Och ett antal av de lantmäteriförrättningar har vunnit laga kraft, men några blev överklagade, och bara för några veckor sedan så fick vi nej på 4 förrättningar. Men jag beslutade igår att vi kommer inte överklaga de 4 som då domstolen gick i en annan riktning, utan vi låter det vara helt enkelt. För det, vi kommer ändå inte hinna få färdigt det innan det är dags att lämna över frågan till regeringen. Utan det är bättre att vi tar det i helt annan ordning. Nu samlar vi ihop allting här och så försöker vi se till att hålla tidplanen så som det är tänkt. Och som jag sa tidigare, jag tror att den enda knäckisen som finns, det är den här frågan om hur vi ska förhålla oss i föreskriftspaketet och i gränser och annat kopplat till kalkbrytningsfrågorna. Det gäller att hitta en modell för det som gör att regeringen kan hantera frågan. Jag ser att det är några frågor till, och då stannar vi kvar efteråt, så att det går jättebra att komma fram och prata med oss. Så ska vi också få höra om några entreprenörer i området. Men vi ger applåd till de här som har varit här nu. Välkommen Björn Jonsson, entreprenör. Det tycker jag är en fin titel. Och sen Anneli Adolfsson, vd på Bunge museet. Varsågod och kom upp. Och ni kan väl börja med att bara beskriva, vad är er relation till Bästeträsk? Var du som är dam? Okej, damerna först. Relationen är ju då det här friluftsmuseet som jag är vd för, som grundades 1907, så det har funnits i många år. Ligger i Bästeträsks nationalparks närhet, det är en liten bit annat land emellan, men det ligger i dess närhet. Vi har många byggnader som är flyttade från främst norra Gotland till Bungmuseet, så att det finns ju också hus från området som har blivit flyttat. Vi ser oss ju som en part i det här. Vi ligger ju i dess närhet och är norra Gotlands största besöksmål. Och du Björn? Ja, jag har ju bott i området i snart 60 år och jobbar på en gård på Haugård mitt i nationalparken. Jag började 1983 på ett litet jordbruk som en köpte, och så drev vi det med häst, det jordbruket. Det var en databokföringsgubbe som köpte det, och vi ska ha det till skol. 1800-talsliv byggde han om den där gården till då. Så det drev vi då i 4-5 år med det. Och sen har man, och innan dess jobbade jag som liten 8-åring och jagde lamm där. Och då var det ju jätteöppna hejdar och markar. Så inte som idag när det här blev tillväxt efter 50 år. Det var stråbruken som hade fårfarm. De hade 1400 modattackar och ungar, så det var ungefär 3000 lamm. Och sen var det Arsbruk hade lamm och Skymings hade lamm. Så det var ungefär 4 500 lamm i det här området som nu blir nationalpark. Och idag är det ungefär 200 lamm. Så att, och nu har jag jobb med röjsåg istället, så att jag klagar inte. Och du jobbar en del med nya nationalparker? Ja, och jag har jobbat med röjning, med ängsröjning och granbark, både död granar, och sen har vi gjort spängar, och sen har vi det har varit lite service hit och dit med lite byggnader, och jag har haft städningen av 4700 hektar. Det har varit. Vad tror du det är för möjligheter framåt då för näringsliv, för företag och entreprenörer? Ja, efter ett tag, det tror jag blir bra. Allting tar ju tid. Jag tror det blir bra. Folk säger de här spängarna, det har ju visst varit rätt populärt nu då. Det har man ju hört då. Först så, vad ska ni ha det ut i de där sura markarna? Men sen när de kommer dit och får säga det där, som Anna-Lena sa, eller det här vyarna, va? Och det sa mina byggare, men vad ska vi upp i den sumpmarken och göra nu mitt i vind? De var ju förbannade, men sen de fick säga det där. Det var helt lyriskt. Det är naturen och stillhet och tystnaden.
Det är inte så många ställen kvar på Gotland som det är så tyst och still. Det är Nordkalk som spränger ibland, men då får man doka då. För det är ju rätt nära. Vad tror du det betyder för Bungemuseet och för andra verksamheter runt omkring? Jag tror att det kan bidra till tillväxt för oss. Fler besökare, blir mer intäkter och mer verksamhet. Mm. Och även för vandrarhem och andra övernattningsmöjligheter, restauranger. Mm. Så det tror jag att det kan... Och jag tänker att vi har ju redan som en lokal infrastruktur där uppe. Så att jag tänker också att ni säkert tänker på att nyttja oss. Mm. De kunskaper som vi har och kanske också... Ja, men jobba ihop med oss. Och jag tänker på den här remisserna som skickades. Det var ju det som kom från GFB. Det var ju många på norr, bland annat vi och andra lokala som var med i samma remiss. Så det var ju många personer som samlades. Jag tror att det kan bli mer tillväxt. Mm. Jag säger som Björn att man får ju vänta och se också hur det blir och jag tror att jag är väldigt positiv. Och det där remissvaret, var det liksom många medskick eller var det liksom också sånt som man var orolig för eller kommer du ihåg? Jag har det här. Ja. Nej, men vi hade ju möten, ett gäng möten och diskuterade olika frågor. Dels frågorna då som man ville ha svar på och sen lite andra om hur... det här just det här med entréer och att var de skulle kunna ligga kanske istället. Eller några skulle kunna flytta så man kan utnyttja till exempel Bungemuseet och andra aktörer på olika sätt. Ja, bra. Björn, du som rör dig mycket i området, vad tror du det kan betyda för kvaliteten i liksom området och naturen? Ja, men det tycker jag är bra, för nu stängslas det ju rätt mycket och det är ju bra igen då, för det växer till något otroligt fort idag. Det är väl vårt klimat. Det är varmare. Det växer på vintern med. Va? Det är, så de här hejdarna, de försvinner ju om inte det blir betet. Och nu blir det ju det. De kostar på rätt mycket stängsel. Jag tror det, med tiden blir det jättebra. Det kommer att bli fint. Gammelbetes markar och runt träsken och myrarna och öppna upp myrar och vatten speglar igen då, som det var när man var liten. För jag har ju sett efter 50 år vilken skillnad det är på området. Va? Det är ju, när man sprang och lekte, det är ju tät med enebuskar och tynne. Men djur, de gör mycket. Framåt då? Passa på nu om ni har några medskick, något som ni vill... se framåt. Ja, det som jag är mest orolig över, jag tror inte den här turismen, naturturismen, skräpar ner så mycket, för det har jag ju sett som man håller på med städning de här sista åren. Det är otroligt med skräp i naturen de här sista 5 åren. Det är ju jättetråkigt. Det är det som är tråkigast med folk, som jag säger. Annars har man ingen mat. Men... Nej, precis. Men skräpet. Ja, skräpet. Och Anneli? Ja, men jag håller med. Vi får ta hand om en hel del skräp på Bungemuseet också. Men jag tänker att det är nog viktigt att göra utvärdering efter ett par år och se om man kan tvista till lite olika saker och så. Så att jag tror att man behöver låta det gå ett par år. Att nationalparken behöver vara öppna på år innan man kan sen se hur man kan utvärdera och göra saker bättre. Bra. Tack Anneli och tack och Björn. Och tack alla ni som har kommit hit. Och nu ska jag bara lämna över till Björn Risinge för några avslutande ord. Så varsågod Björn. Vi säger stort tack till er alla som var med på det här seminariet och vi har fått synpunkter från er och vi kommer nu att gå hem och titta igenom alla våra remissynpunkter för att försöka göra det här förslaget till nationalpark ännu lite bättre och ännu lite mer beredningsbart för regeringen. Vi hyser gott hopp om att vi ska kunna hantera det enligt den föreslagna tidplanen. Så vi har siktet inställt på att det ska kunna gå att inviga någonstans där på senvåren 2026 helt enkelt.
Men det är en hel del turer kvar. Vi ska hantera remisserna. Vi ska titta på detaljerna kring kalkbrytningsfrågorna och hitta lösningar på de frågeställningar som är kvar. Och sen vet vi att det finns mycket önskemål om nya typer av anläggningar och naturrum här och entréer där och mycket med andra. Och det är väl bra att de synpunkterna kommer. Och ni vet om att vi har lite begränsade resurser just nu, men tiderna kan ju också förändras. Det går lite grann upp och lite grann ner, och ibland blir det mer av arbetsmarknadsåtgärder av olika slag som gör att det finns möjligheter att åstadkomma saker och ting. Så jag brukar säga att en nationalpark jämfört med ett naturreservat, vad är det då egentligen för någon skillnad? Det är ju samma sak, va? Ja, men jag tänker snarare så här, att en nationalpark, den är i sinnet värd så mycket mer. Så det är liksom, vi satsar kanske 20 gånger större resurser på nationalparkerna var och en än vad vi klarar av att göra på våra naturreservat, som en slags allmän beskrivning. Nu är det i och för sig länsstyrelsen som bestämmer hur man ska förvalta alla skyddade områden här i länet, men jag vet att ni satsar jättemycket på Gotska Sandön till exempel. Det är ju ingen tvekan om att det kräver mycket resurser, och så kommer det förstås vara även för den här parken, för det gäller ju att verkligen visa det vi har gemensamt åstadkommit. Och det är verkligen en pärla för framtiden. Så stort tack att ni var här och lyssnade på vårt seminarium om den spännande, förhoppningsvis blivande nationalparken Bästeträsk. Tack.